vi fant pauga. Jag har slutat gå på knäna. Då är det som det tar ju när du har fått. Nej, det här är bra content. Vad skedde? Vad skedde du va? Ingenting. Hur går det sån då? Jag gick där ner med. Du kör lite. Vad fick mig det då? It's like this the journey we lost the war. Remember? The Germans lost the war like this. Kolla,